musselsoppa à la Kajsa Varg. Smaskens. En lätt och härlig köttsallad, det uppskattade man tydligen redan på 1700-talet. Och vilken dressing sen, oj oj oj. Det var verkligen länge sedan jag läste en bok som retade aptiten så kolossalt som den här. Titta bara här, kalkon med svampfyllning, det är den som finns här på framsidan det. Och det finns massor av lockande maträtter. Färsfyllda morotsbåtar till exempel, komponerade efter mamsell Vargs berömda kokbok. Och här står det om att gamle biskop Braskan åt ål på julafton, och hur den tillagas, det kan man alltså läsa om i den här boken. Och varför inte försöka med en gös med senapsås? Det låter väl inte dumt. Den här boken handlar alltså om mat, och man får veta varför man äter ägg till påsk och skinka till jul och gås till morten och sånt där. Och så berättar den också om den legendariska Kajsa Varg, vår historiska matmamma. En av dem som vet mest om gamla svenska matseder, det är Jan Öyvind Svan. Och det är naturligtvis han som har skrivit den här boken. Man tager vad man haver, heter denna annorlunda bok om mat. Och jag är och hälsar på Jan Öyvind Svan på Kulturen i Lund i Blekingestugan. Vad är det du har i ugnen här? Nej, åh, det ser ut som en grillad sköldpadda. Det är en skinka som jag har gjort efter Kajsa Wargs recept. Ja, men har du inte fördärvat den? Den är ju alldeles vidbränd här. Nej, snälla du, det är rågmjölsgröt som jag har bakat in den i, ser du? Rågmjölsgröt? Här ser den ut. Nej, åh! Det ser jag verkligen läckert. Men varför har du inte folie istället? Detta är forna tiders foliebakning, så du, men det här har fördelen att det ger lite smak till rågmjölsmak till skinkan. Ska vi äta den? Ja, du får lugna lite för att den ska grilleras först. Jaha. Ja. Ska jag vara uppriktig, Jan Öyvind, så var det här fantastiskt gott. Det glädjer mig att höra, du, och det var faktiskt meningen också. Du, det är nästan som man önskar att man hade ett sånt här 1700-talskök som man hade kunnat laga den här skinkan. Hör du, det ska inte vara några svårigheter att göra hemma i ett vanligt kök heller. Då ska jag försöka med det. Ja, det här är ju inte skinka. Det ser ni ju. Det här är leverknyten, à la Kajsa Varg, leverknyten med späck och kryddor och sånt i. Och det är en annan maträtt som jag har funnit i det här recepthäftet som följer med boken och som gör att man slipper ha den fina boken med sig ut i köket. Nu har jag brynt de här leverknytena och nu ska de få gotta sig i ugnen i 3/4 ungefär. Och då ska jag förklara för er hur ni kommer över den här boken, för den säljs nämligen inte i bokhandeln. När ni gick in på biografen så fick ni en broschyr som heter Såg ni? Och på sista sidan i den finns en beställningskupong. Det enda ni ska göra är att fylla i den och lägga den på brevlådan, och efter några dagar så kommer boken till påseende. 12,40 kostar allt det här, boken och recepthäftet, och det är fantastiskt billigt tycker jag. Och ni betalar helt enkelt med det inbetalningskort som följer med. Härliga leverknyten de här, perfekt kryddade. Jag kan verkligen rekommendera den här rätten, och jag vill också rekommendera rokokokakan här, som är en äppelkaka sådan man gjorde sånt på 1700-talet. Här är beställningskupongen, här är den fina boken och här är recepthäftet. Allt från bra böcker i Höganäs. När ni får hem boken så kommer ni att förstå varför jag tycker så mycket om den.